Men shit, vad fan. Vad fan är det som händer? Tja, du, jag kommer inte kunna komma in idag alltså. Ja, men det ligger typ en vitt jävla skit på marken. Det är skitobehagligt. Ja, om du vet det i alla fall. Hör det sist. Hör, slår du på grillen? Och ta med en kall åt mig, ja. Åh, fy fan vad skönt. Yeah!